Hej och hjärtligt välkommen till En plats under solen. Jag heter Tatiana Henriksson och idag ännu en video om min nyinköpta orkidé. Det är multiflora, en sån här vit med rosa mittdelen. Ganska små blommor, men de kommer att bli jättemånga i mängden. Alltså den blir ju väldigt fin blomningen om man sköter den rätt. Jag köpte den idag och den har varit en jätteliten kruka. Det här är ju mellankruka som oftast de säljs i. Och även från dem jag brukar plantera om till det storleksstora. Jag kommer att åka till min hemland om några dagar. Och då kommer jag att köpa stora sådana här krukor som är 19 cm i diameter. Och kostar jag tror 15 kronor per styck. Så de skulle vara mycket stora, mycket fina. Bra pris och jag tror att det är ganska svårt att få tag på sådana där stora krukor som är 19 cm i diameter här i Sverige. Men tillbaka till min orkidé. Jag har haft den i ljummet vatten, 30 grader, i ungefär en halvtimme för att blöta ner rötterna. För att rötterna ska bli lite mjukare och lite villigare att röra på sig. För att jag kommer att lägga om den. Ibland när vi tar gamla eller äldre, vad heter de där orkidéerna, då de rötterna är så sprättiga så de är svårt, och speciellt luftrötter, att sätta in i blomkrukan. Men om man har dem i en halvtimme i ungefär 28 till upp till 32 grader varm vatten, då rötterna blir mycket mjukare och lättare att röra och vicka åt andra hållet. Så jag kommer att prova en ny metod, för mig i alla fall, att ha den i läckarkulor, inte i bark och inte i vatten. Vatten gillar det jag inte. Här ser jag gamla rötter, torra. Ska klippas bort. Den ska också klippas bort. Ser här, ni ser den där torvklumpen. Och då ser ni direkt att rötterna är ruttna och dåliga. Jo, förresten, det visste jag inte om. Men jag fick höra eller veta att rötterna på orkidé, de lever från ett halvår upp till 3 år. Efter 3 år, då dör de. De torkas, blir bruna och ja, då är de inte längre genering till själva plantan. Så då vet ni det. Ungefär var tredje år man bör. Den där klumpen, nu är den borta. Här ska man kanske plantera om. Eller byta bark och kolla rötterna och klippa bort de som har blivit gamla. En del bark som kanske sitter kvar har vuxit i rötterna. De kommer jag inte plocka bort. Den får spåra kvar. Ni ser som den där biten. Den sitter fast, den vill inte. Och då ska jag inte göra. Jag ska inte förstöra rötterna. Men den var inte så fräsch heller. När vi klipper en rot som har en färsk yta. De som jag hade klippt bort nu som ni ser här. Den är ju... blir det inte. Ja, nästan. Här, den är torr yta, så det kommer inga bakterier. Men om det blir färsk yta så jag rekommenderar att ta en sån där tops som ni vet man tvättar öronen med. Dutta lite grann i kanel och sätt på, strö på den där
färsk yta med kanel. Det är en sån här torka och desinficeringsmedel för rötterna. Så nu har jag allt i princip borta, allt bark. Jag ska gå och tvätta av rötterna med ljummet vatten. Lite kanske torka av bladen, fast de ser helt okej ut. Den där blad tror jag, ser ni den där lilla, tror jag. Jag ska ta bort. Och även den här. Såg ut som att det var en rot. Så, nu går jag bara, jag pausar och går och tvättar av lite grann båda händerna och rötterna så de blir rena. Jag återkommer. Ja, nu är jag tillbaka. Jag hade tvättat av allt som skulle gå att tvätta. Jag torkade av lite grann blad, men nu ska jag ta papper och speciellt sätta och dutta papper här i mellan bladen, för att där om vatten står inne, då kan det börja ruttna. Samma här. Jag ska försöka sätta in och dutta lite. I vanliga fall, om ni ser att det finns, speciellt när ni köper det direkt från butiken, att det är något konstigt, kan vara vit belägg. Så det kan vara någon desinficeringsmedel de använder i där de har drivit upp plantorna. Så man kan ta en svag vatten med tvål eller vad heter den, grönsoppa, och torka av det lite grann. Men torka av den sen med ren vatten, för att alla tvål som vi har, de är som inte för växter, alltså som för människor, de är, innehåller lite fet, och det här är inte bra att den ska ligga kvar på bladen. Så, usch, vilken gegga här. Då ska vi se. Den där skulle jag vilja också ta bort. Den där bladen. Nej, jag behåller den. Då plockar jag bort den där. Lite grann tar en ny och sätter in blomma. Jag sätter den lite längre ner. Jag vet inte när jag kommer att behöva, kanske om ett par år, behöva sätta den i nya kruka i storlek. Så då kan jag sen, så att säga, när bladen börjar lossna eller så vidare, då kan jag bara fylla på med läkarkulor. Jag försökte hitta läkarkulor som är lite mindre i storlek, mellan 8 och 10 millimeter, men tyvärr här i Skellefteå där jag bor, jag hittade inte, så att det blev ju vanliga, ganska så stora läkarkulor. Och som ni ser, de är lite blöta, och det är för att jag ville skölja av dem. Lite damm och sånt som hade varit i påsen när jag köpte. Så de är bara sköljda med vanligt vatten. Varför kan man ha annat än bark eller den där vanligt fyllning för rötterna? Det är för att de tar ingen näring, varken från barken eller från någon annanstans. Det är vi som tillsätter med vatten, eller när de ligger i blötas ner, där vi tillsätter näring. Så det här, rötterna behöver bara någonting att kramma om, eller som sätter sig fast, precis som i naturen. De bara sätter sig fast mot träd eller bark. De tar ingen näring därifrån. Så, men det är som en kvinna, jag hade sett några videor av henne. Så att sen när man ska plantera om dem eller skola om dem eller förbättra dem, då är det lättare att ta bort den där läkarkulor än själva bark. Dessutom bark, den efter 2-3 år, det ni kanske har sett, den börjar smula, det börjar ruttna, det börjar alltså bli så där fin pulverkonsistens. Så det här är inte bra. Läkarkulor är bättre. Jag faktiskt har sett på
Nå, internetbutik, jag kommer inte ihåg, jag tror var det växthuset. Där kunde man köpa de där läkarkulor, jag tror storlek 8-10 mm. Det finns ännu mindre och det har jag, men jag tycker de är som, alltså de bara 5 mm i storlekar, alltså de är alldeles för små. Men vi provar med det här. Försiktigt lägga in. Det är också, man ska inte trycka för hårt kulorna eller vad heter de där bark. Så det är ganska lätt metod. Dunka till lite grann så följer de i tomma hål. Och sen efter ett tag, som sagt, man kan ju fylla på. Så, då är det egentligen min första orkidé. Jag har 12 stycken nu, jag har faktiskt räknat idag, som ska växa i läkarkulor istället för bark. Jag har provat med en som jag hade köpt nyligen, att ha blandat både bark och läkarkulor. Så jag kommer att se om det är bättre eller sämre. Perfekt. Den där pinnen kanske ska inte vara så där. Åh, herregud. Åh, stackars. Jag vill ha den där pinnen lite rakare. Då sätter jag fast bara högst. Lite piller igen. Så. Så då ser ni att den har fått lite större kruka. Tagit bort den där torvklumpen. Fått lite högre upp, eller rakare upp stammen. Och större kruka med läkarkulor i. Och så har jag skrivit att det är en multiflora, vit med rosa mitten. Och nu har jag börjat också skriva oktober 2021, då jag köpte den. Så. Jag behöver inte vattna den, för att den, som sagt, den stod ju och drogs i vatten i ett halvtimme, 30 minuter. Så nu är det bara att sätta den på fönsterbräda och ja, se vad som händer. Och om den kommer att ge mig flera fina blommor. Ni ser att den, multiflora, det är det att det kommer flera grenar på en och samma stam. Så, supervackert. Men du och ni, lycka till med era orkidéer. Tack för att ni tittade på mig. Sätt tummen upp om ni tyckte att det var bra video och bra information. Och titta på mina andra videor på en kanal som heter En plats under solen. Tack och välkommen åter. Hej då!